hållning på den här kanalen. Vi lämnar över till Ängelholm och Rögle mot Skellefteå. Snyggt. Och här har det laddats upp. Ja, men redan nästan en timme innan nedsläpp så börjar det fyllas på inne i Catena Arena. Vi har vant oss, blivit bortskämda med den inramning som hemmapubliken i Ängelholm bjuder på titt som tätt och såklart även idag. Ja, det är högt uppskruvade förväntningar och en högt uppskruvad ljudvolym i Catena Arena den här lördags eftermiddagen. Den andra kvartsfinalen.